Men alltså, varför funkar det här med basen? Jo. Trä består av fibrer. Nästan exakt likadana fibrer som du har i dina muskler. Men skillnaden mellan växter och djur, som vi, är att växter, framförallt trä, har något som heter lignin. Det är ett slags klister som sitter mellan deras fibrer. Det gör att trä blir hårt och segt. Och liksom böjer tillbaka. Och det man gör när man basar, det är liksom, då kokar man träet så att man löser upp det där ligninet. Och så snabbt som tusan så böjer det. Och så får det torka så. Då liksom stenar ligninet igen och så håller det sig i den formen. Mycket smart. Gammal uppfinning. Det här kom man på redan på stenåldern. När man gjorde till exempel, när man hade en krokig pinne och ville ha en rak för att göra ett spjut till exempel. Då omkokade man och så gjorde man det rakt.